vet jag, nu är det vår. Och vintern försvunnit för ännu ett år. Men, Ingmar, var ju du här? Förlåt. Men varför kom du ens tillbaka? Det vart ju dumt det där, men nu har jag gått ur den där sekten i alla fall. Nej, börja inte med det där igen. Jag är inte helt dum. Jag fattar väl att inte det där var på riktigt. Jag fattar inte bara vad ni håller på med. Var det där din kompis eller? Ja. Ja, men Ingmar. Det var Frankos fel alltihop. Det är han som har stressat och pressat fram det här. Jag ska säga åt Franco, ja. Nu jävla lägger du av. Nu är det så här. Du får en sista chans. Förstår du det? Tjena Ingmar. Hej Franco. Jaha, taggad för Rättvik? Nej, jag är med Lenas stuga nu. Är du hos Lena? Ja, jag blir nog kvar här jag nu. Ja, men har du så bra då? Ja, nej men här var roligt sommartravsturné. Sen man inte kunde vara med i finalen bara, men det... Ja, men jag åker väl själv då. Det är så det Franco, det går fler tåg. Ja, det är väl avsluta då. Vad vill jag som ringde så det... Det är väl jag som ska avsluta då. Säg så då Franco. Ja, vi hörs. Ja, hej då. Hej då. Men du, ska vi inte ta båten och gå ut och fiska lite? Ja, det skulle vi kunna göra. Ska vi göra det? Ja. Men då får du inte ramla i. Ja. Vad jävla grejer man kan hitta på. Ja. Gå försiktigt, det här brukar vara jävligt vingligt. Lugn nu. Vänta, jag håller i båten. Nej, lägg från dig spö. Lägg spö där. Vänta. Sätt dig! Ja, sitter. Sätt dig nu. Ha snöret. Ha snöret, sa jag. Vad backar du för? Varför backar du, Lena? Ska jag åka i dig? Vänta, spöar du. Lena, för fan! Ingmar! Förbann! Ta spelar! Ingmar! Vad fan har du nu då? Nu stannar du där! Ingmar, jag har inga år! Ingmar! Stanna, Lena! Kom hit och rädda mig då! Jag ringer hjälp! Jag ringer sjöräddningen, Lena! Ta mig jävligt lugnt nu! Här är så ringen där, ja. Men va? Tjenare, Franco, jag har inte tid att prata nu. Lena håller på och flyter iväg till Finland om. Jag... Nej! Är det vannat? Men svara någon gång nu då. För det var annat. Ingmar! Vad fan händer? Ja, det är Lena för fan. Jag skulle ge henne åren och så bara flöt hon iväg. Ser den där lilla pricken där ute bredvid måsen? Det är Lenas båte. Men vad fan, ring sjöräddningen då? Jag håller väl på för fan. Det går signaler fram men det är ingen som svarar. Men vad var det för jävla telefon? Det är snö. Sjöräddningen? Hallå? Men prata då. Vad gör du? Ja, men egentligen, vad fan. Vad skulle det göra nu om hon flöt iväg i så över hav och ja, ikväll kanske hon kliver i land i Åbo. Vad säger du, Franco? Det är lite rätt vilket kväll, va? Sommartravsfinal? Jo. Ja, vad fan, det där grejer hon. Yes, nu drar vi till Rättvik, Franco! Och Lena är så bortblåsa. Ja, men Lena, för fan, hon har det bra hon nu. Va? Ikse kakse kolmer Rättvik. Ikse kakse kolmer Rättvik. Ja, det är ikse kakse kolmer. Ja, det är ikse kakse kolmer. La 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 la